Ja, vi har ju tagit med Serafia idag ju, Martin. Det är första gången vi jobbar med henne på det här sättet. Ja, och det kommer bli ett spännande avsnitt tror jag. Ja. Hon har ju med sig sin lilla Harry Potter-låda där bak. Ja, hon gömde den innan. Ja. Så det blir lite spännande att se vad hon har. Hon hade med sig lite så här, lite likörer och så. Jag vet inte om hon ska supa oss under bordet kanske. Häxblandning. Så det blir grymt spännande. Nice. Vi är ju här idag i Stenungsund ju. Mm. Och det är egentligen på grund av att min mamma hade en väninna som hade lite problem. Och så berättade mamma att vi hade spökpodden. Och så frågade vi om vi kanske kunde göra lite content här och spela in. Ja. Vad är det som händer här då? Ja, alltså det som händer här, så nu är de ju inne och kacklar på spanska inne, men det som händer här är ju tydligen att hennes man har blivit sjuk i alla fall, det är så mycket vet jag. Just det. Så mycket mer vill jag inte mer säga, som vi har ju Serafia här. Precis, så att vi får inte... jag vill ha så lite info som möjligt. Så, så det var en dum fråga Martin du ställde. Ja, men, men det händer i alla fall någonting här. Ja. Jag vet i alla fall att hennes svärdotter upplever saker. Och även hennes syster, vad jag förstått då. Just det. Som har huset. Mm. Så vi tänker att vi ska göra så att Serafia ska få känna in lite grann. Men innan vi börjar med någonting så ska fan alla gärna följa kanalen också. Ja, absolut. Och gärna gå in och följa Serafia också på sociala medier. Ja. Och YouTube har du ju också. Ja, och vet du, det blir en helt nystart på den YouTuben. Jag har tagit bort allt gammalt. Och så kommer det en ny serie där jag visar exakt hur man spår i kort. Jaha. Så det blir väldigt kortbaserat att börja med, för att jag visar hur man använder mina egna produkter. De korten som jag själv har skapat och massa roliga läggningar. Och, ja, alla kan se kort med enkla knep. Då måste vi skynda oss så vi hinner lägga upp den för en sån. Nej, men vi ska ju faktiskt göra en kortlek ihop. Ja, det ska vi göra i framtiden här så framöver. Då så. Så ni håller utkik, jag och Martin och Serafia ska faktiskt göra en andlig kortlek. Det är väl det som är tanken, så det är under progress. Men det vi ska göra nu i alla fall, det är ju då att Serafia ska känna in. De ska följa med, de som känner av saker. Och sen gör vi ett avslut med de som bor här. Och ser om det känns som att Serafia har fått till det som de hade hoppats. Mm. Och idag blir det mycket spanska också, så du kommer vara översättande, va? Självklart. Mm. Då har jag faktiskt specialanpassat mig lite då, för jag kände att det var läge för lite santeria och broscheria. Och broscheria och lite santeria, så vi får se. Jag har faktiskt tagit med mig ett välsignat ljus här, som är för hela sjuka människor. Så vi får se varför det åkte med. Ja, det blir spännande det här. Ja. Och så självklart så hoppas vi kunna få lite kaffe också. Mm. Men vi kör alldeles strax igång igen då. Vi går inte bara in hos folk, vi har sagt hej precis innan, så det är inte så att vi bara knackar på hos folk. Serafia, du har inte så mycket på, det var jag som gick in och pratade lite spanska. Mm. Så. Vad var det du hette? Sandra. Sandra och Sarella, och Sarella pratade inte så mycket svenska, så jag kommer översätta så mycket jag kan. Och jag sa inte min väska också, men du får jättegärna gå in så länge, Serafia. Jag tycker det är jättekul, tack så mycket. Hej, du kommer här. Ja, tack så mycket. Så länge. Yes. Så. Jag sätter mig här också. Vill du ha kaffe, vatten eller någonting? Eller du sa inte kaffe, vill du ha hand? No, no, si, también café, si quieren algo de tomar, finns kaffe, te, vatten, läsk. Läsk, ja. Vill du ha? Ja, jag har Coca-Cola, vilken vill du ha? Och cola. Okej, okay. Och du? Jag kan också ta ett glas cola faktiskt. Okej, okay. Och du ska... Kaffe. Ja.
Ja. Det är sällan varmt. Utan socker, utan mjöl. Ja. Sandra, Sarella, Serafia och Martin och Oskar. Ni har ju känt av lite grejer och det ska vi inte prata om än, vad det är. Säg på spanska. Ustedes sienten y cosa que presienten cosas que hay acá. Sí. Pero no vamos a hablar nada de eso para que ella no sepa. För att hon inte ska veta. Jag tänker lite grann så här att vi kanske ska bara använda sätta oss och ta lite läsk och lite sånt. Och så kör vi igång med själva inspelningen efter kolan och kaffet då. Tror du det? Pausa lite. Ja, jag tror nästan det kanske. Tycker jag med. Det är bra. Så hinner jag samla ihop mig. Ja, jag tror att du vill känna in lite grann och så. Ja, man har kört bil och man har varit på ett tag så blir det riktigt bra. Men jag har redan sett massa saker. Har du gjort det? Ja. Men det kan du berätta nu. Jag kan du berätta lite grann nu? En teaser. En teaser, ja. Man får ju väldigt, när jag kom in här så får jag tryck i huvudet, vilket betyder att det är en tyngre atmosfär. Och då är det en eller flera energier här som är lågt vibrerande. Mm. Alltså missnöjda, inte har gått över ordentligt etc. etc. Så, och det är inte så ofta jag känner att det trycker så här mycket, eller? Mycket på huvudet. Så det här är faktiskt någonting som är kvar. Just det. Så det ska bli intressant. Kände du det när du gick in eller kände du utanför? Nej, det kom faktiskt nu när jag satte mig. Men å andra sidan var det ju först nu som jag slappnade av och började känna in. För att innan har vi precis kommit till bilen. Och jag ser en man som går här ute och klipper gräset faktiskt. Han gör inte det just nu, men han har gjort så jag ser äldre bilder som har varit. Så att, här är någon som inte vill släppa taget om den här fastigheten. Mm. Väldigt fäst vid. Jag hade verkligen önskat att det var en man som klippte gräset och verkligen gjorde det. På riktigt. Nu. Jag är ledsen, jag ser bara att han börjar visa mig vad han har gjort och vad han... förlåning på hur det var när han bodde här. Det är mer sådana bilder som poppar upp, men mer kommer. Då gör vi så att vi kör lite fika och så ska jag översätta vad du sa till Sarella också. Dulce leche är typiskt sydamerikanskt, det är typ daprile. Ja, det är sån här, det heter ju som du kan köpa sån glass på Sia, glass med dulce leche. Ah, dulce leche är den krämen, kramen. Det är typ som jappkola. Mm. Har du på filmar oss när vi äter? Aha. Nej, jag ska klippa in filmen så jobbar jag snart. Ja, vad var det för något? Det kan jag också få en sån. En gola. Med jappkola. Ja. Mm. Nu är det ju... är igång igen ju. Nu händer det mycket. Vi har ju hört en hel del som har hänt, men det var ju utöver det som egentligen vi är här för. Lite privat kanske också. Lite privata saker. Det har ju varit lite så häxkonster i hemlandet i Peru och lite sånt som har varit förr ju. Ja. Men det vi är här för vet vi inte riktigt om det har med saken att göra överhuvudtaget. Men det var en historia i alla fall om henne och hennes före detta man. Och svartsjukedrama och svarta magi kan man säga. Och förbannelser. Förbannelser och Sverige med Sverige och så vidare. Så att, och sen har ju Serafia lärt sig lite spanska på vägen. Och även gett bort lite av armband och lite agua de Florida som tydligen var väldigt populärt även i Peru som hon skulle ha då. Så att, och vi har ju fikat fullt, du har ju tryckt i det två kakor också. Det är svinbra, jag har fastnat i 24 timmar, det är första gången jag åt på en tyngd. Och det är din första äter två bakelser. Perfekt, ja. Jag tog med det här ljuset innan vi åkte, för jag kände att här är någon som behöver healing. Och det är ett speciellt helgon. Och jag stod med min lilla bok över att göra magi med helgon. Och så jag har visat dem vilket helgon det är. Och vi ska se. Vad är det för helgon då? På den här ska eller? Ska jag behöva uttala det? Ja. Vänta lite då så tar jag fram det. Får du hålla det, Oskar? Så, kan du visa dem det i kameran? Jag tycker det känns lite som en groggblandning där. Mm, ja, det tycker jag också. Det är parfym, det är kolon som är ganska duktig. Den Lady of the Miraculous Medal. Our Lady of the Miraculous Medal.
den som är där. Snyggt. Fan vad gott det luktar. Mm. Luktar. Det är ju parfymer, det är samma med den här. Allt det här är ju cologne som man arbetar med mycket i Sydamerika. När man håller på med broschyrer. Men du hade lite känsla idag när du kom. Du körde ut i trappan ju. Du tog med allting som hade med typ spanska att göra. Ja, santeria, broschyrer och så. Jag kände att jag skulle ha med, ha med den grenen. Jag är väldigt intresserad av en mångfald av magi och kan lite av varje. Men jag älskar att jobba med kolonierna för de är otroligt effektiva. Så det här är... Men vad gör den? Vad gör den egentligen? Den här är... Man kan rena sin aura med den. Man kan också rena ett ställe. Om man går in i trans till exempel. Om du får kontakt med spirits. När du är färdig med det. Manda. Om du är shaman till exempel, så är det ganska vanligt att använda det här, shamaner, häxor, att man doftar på det efteråt, tar det i händerna, luktar på det i händerna, drar det över huvudet för att man vaknar till liv då. Det är helande och spännande. Renande. Så här. Är det, och den här då är ju Abre Camino på spanska betyder öppna vägar, så gissar att det öppnar kanske till andra sidan något. Jag har lite så nästan, vi är inte helt ute och cyklar, men framförallt så är det för att ta bort blockeringar. Mm. Om någon har lagt blockeringar i vägen för att du ska nå framgång eller om det bara är blockeringar av olika orsaker. Så dricker man den då? Nej, det är ju fortfarande parfymer. Det är ju inte sprit. Men kan man använda detta varje dag du lämnar huset? Tar du bara på det då? Typ så här, det här använder jag om jag gör ljusmagi till exempel. Så okej, om jag känner så här att nu ser inte jag så bra, jag är stressad, då skulle jag andas in och göra så här för att vederkvicka min eteriska kropp och mitt sinne för att lättare kunna börja se och kommunicera med andra till exempel, och ta bort de blockeringarna som jag har för att kunna kommunicera. Så att man kan använda det på många olika sätt, men i magin är det väl om jag ska nå framgång, fixa en räkning som... Ska vi köpa en gång? Ja, men ni vet så här. Det är verkligen för att ta bort alla hinder ur vägen. Det är en vägöppnare liksom. Det ska vara... Är det som man gör? Ja, och så andas in händerna. Fan. Ja, och så drar du bakåt. Så det luktar man... lite... Banan, eller hur? Banangodis och något mer. Jag luktar sådana här som du vet när man var liten, det man hade i bilen då. För att den här luktar jättegott. Den här är helt outstanding. Kan man blanda hur man vill också? Kan man göra om man känner att man behöver lite av varje. Kan jag ta den också? Ja, ta lite skvätt där. Nu fick hon ju den av mig, så jag tror att hon är rädd om sin... Jag skulle ju kunna använda det här som deo. Mm, det är... Det ser inte lika magiskt ut när du kör. Men Agua de Flores, det är ju faktiskt en väldigt populär kolonj också. Det är ju en sån här filmen. Jag har lite mer saker med det här som jag ska använda. Men just det här ljuset ska jag preparera för. Jag har känt in att det är någon i det här hemmet som behöver rejält med healing. Så därför jobbar vi med den typen av kultur som passar till vederbörande personer. För att det är ju också viktigt att det känns äkta och... Och rätt då, någonting som man kan knyta an till. Hade jag kommit hit med en bunt vikingaprylar så kanske det hade varit mycket svårare för dem att förstå vad de ska göra med det, tro på det, känna energin. Mm. Så det var väl... Ett jättebra val tycker jag. Mm. Absolut, det var ju verkligen spot on. Spännande, då tycker jag vi gör så här att... Vi går bakom Serafia och så får hon känna in lite grann och berätta om hon känner någonting på väg. Ja. Hur ser batteriet ut? Ser det ut som att du byter den? 74, då löser vi det en stund till. Då löser vi rätt, då kör vi lite då, så ser vi ja, hur jag känner dig. Ja, grymt. Och sen så... Så gör vi en återkoppling på allt. Kanske jag gör en sån egg cleansing också. Mm. Do you want me to do like this Olympia with the egg on you? Before I go? But we don't have eggs... Jag har med det i kylskåp. No, it have to be, I think it have to be the to the, with the time. But, but if you put it in the sun it will be like... De pratar om att de vill göra en äggrensning och då gör man att ta med ägg runt personen och sen när man kläcker den så är det ju en fantastiskt god äggomelett. Precis. Men man kläcker ägget i ett glas med vatten och så kan jag läsa vad jag såg för något som hade
varit hos personen som nu hamnade i ägget och så spår man i ägget efteråt. Man har rensat personens aura med ägget. Spännande. Yes. Hon har snott personens aura. Så. Och läggt i glas vatten. Det kan ju göra sånt här. Ja, coolt. Så. Jag ska ta en kaka till innan. Får jag bara runt och känna in nu då? Ja. Ja. Jag börjar alltid vid ytterdörren. Jag tycker att det är på något sätt bra att börja. Där man kommer in. Jag ska försöka koppla av också. Att inte du går efter mig, Martin, med den. Nej, men jag bara finns. Det är lugnt. Får jag prata med dig samtidigt eller blir du störd då? Absolut, jag ska bara känna. Här känns inte så jobbigt, men här är ett nedtryck. Det känns som, jag ser en annan tapet här och det ser ut som en sån här tapet som ser nästan ut som en vävtapet. En ganska tråkig beige, brun, grå, en sån här tråkig kommunal. Ska jag fråga eller ska du? Att du satt någon annan väldigt tråkig gammaldags. Ni har tapet är vi har icke sikonstruktura. Ja. Som tapet när jag köpte huset. Sen jag kan visa bilder om vilken tapet jag köpte den huset. Och sen jag vita för en krem tapet. Men jag gillar inte därför den är lite mörk och gillar inte stanna här inne. Nej. Är därför jag vita all bit. Jättebra, för han visar mig det man som har bott här. Jag har säkert bott här ihop med en kvinna kanske, men mannen är den som pratar här. Det är någon man här. Och han visar hur det såg ut. Och han hade satt upp den tapeten själv, den andra första. Och han känner nog att det fortfarande är hans hem. För han ville egentligen inte, han var inte redo för att dö. Så att han har varit lite för mycket kvar här kan man säga. Istället för att gå över till andra sidan så är han kvar här. Men vi ska se om jag får in fler personer. Sen kan jag... Alltså jag känner den här tunga känslan och jag tror att den här personen kände sig tung i kroppen också. Men det är tungt överlag i det här rummet. Den är ju ni. Den som har. Jättefint. Jag har varit platt det här förut. Ja. För jag ser han med sådana här handgräsklippare. En sån där du vet som man går och pluppar. Ja, ja, ja. Så har man gått här och... Men... Jag vet inte, hade de andra blommor och så? Jag tar bort massor. Ja, han var väldigt noggrann. Ja, han var noga med sin trädgård. Så han har varit lite sådär, vad har hänt med mina saker? Han är mest förvirrad. Det är inte så att han egentligen är arg på er. Han är bara förvirrad för jag tror inte att han har förstått att han är död. Mm-hmm. Utan för honom är det som att det springer folk hemma hos honom och ändrar på hans grejer. Och han är bara väldigt förvirrad och... När han blir förvirrad, blir han orolig så blir han arg och så exploderar det saker här också. Kanske det händer saker här. Såklart. Det brukar vara mycket aktivitet. Men det går vidare. Vill du börja med köket eller? Det kan man ju titta på. Var det nästan samma tapet här ute som det var på den väggen där inne? Jag kommer inte ihåg. Sen jag visar här bilderna från hemma. Hur länge har ni bott här? Ungefär. Vi köpte hus 2014. 14. Men denna år jag renoverade 3 år. Detta året? Efter 4 år. Mer än 4. 5, 6. Hur känns det här inne då? Faktiskt detta rummet tror jag inte är det värsta rummet om jag får säga så. Jag får känslan att man blir yr ibland och det är någon som har varit väldigt yr i huvudet eller haft dålig balans för att man inte är stadig. Man har svårt att stå stadigt. Så att det kan jag känna att man har gått runt och varit lite snurrig kanske också. Han sa vad du får då här. Högt eller lågt blodtryck, men jag kan känna mig lite snurrig när jag går här faktiskt. Ja. Sist är den kille som bor förut här, säger att han sov i den rum. Därför vi hittade utan... Tröskel. Ja. Och hon säger att han innan dött, han använde rullstolen. Aha, okej, okay, så han hade svårt. Och därför modificera många grejer här. Då förstår jag varför han
hade svårt med balansen och hålla sig uppe. Men jag känner också att man blir lite yr och lite, man har svårt att liksom hålla sig upprätt. Vi ska känna här. I detta rummet så kan jag bli väldigt sorgsen och känna mig ledsen. Men det är också hans energi som är kvar här. Jag tror kanske att man var rädd för att dö eller att man var ledsen över att lämna. Men jag känner sån här sorg över att vara sjuk och troligtvis veta att man eventuellt inte ska klara sig då. Men det är ju förståeligt om man går med rullator och är äldre, då kan man ju också kanske känna sig äldre. Man blev ett äldre, okej. Okay. Men det känns som att kroppen var gammal. Eller svår att röra. Men här är, det här är en sorg. För att man har inte känt sig redo att lämna jordelivet. Mm. Så om man är på gott humör när man kommer hit. Och full med energi och massa planer på vad roligt man ska göra hemma. Och man är liksom lite laddad. Man kommer in och så går man in lite in här i den här området, så kan man tappa sin energi, tappa lusten att göra saker och inte alls känna sig lika glad och positiv som man var innan man kom hit. Så att det är någonting som går här och suger energi verkligen ur den. Så man tappar inspirationen. Ska du översätta? Eller nej? Du förstår nej, jag säger. Det är mycket, både spanska och engelska, svenska. Ja. Så jag får ha koll på vem pratar vad. Det är det här konstanta att jag känner att det är som en liten tryck över huvudet. Men det är ju bara närvaron av en ande som jag känner. Sen är det någons äldre släkting som är här på besök ibland. Det är som en kanske farmor eller mormor, men det är en äldre släkting som var gammal när ni gick bort, en kvinna. Så det är inte något negativt, men det är också besök av släkt då. Förut så var här Sandra och min son i den rummet. Och hur många gånger bångar mitt i natten. Därför, berätta Sandra. Nej, men jag såg någon typ mask liknande. Över huvudet, i alla fall halvpynt med huvudet. Okej, okay. Så det var något som täckte näsan och munnen. Exakt. Så det var väl mest det. Var det en person? Ja, person, typ ett ansikte. Ja, men då tänker jag på den här personen som bodde här och var sjuk. Behövde den syrgas eller någonting kanske i slutet? Ja, det kan ha varit något. Det kan ha varit en sån andningsmask eller... Det är cool... Ja, precis. Någonting som man har för att få bättre syre. Mm. Eller att man var infektionskänslig och hade den där klassiska pappersgrejen på sig. För det har ju varit en väldigt sjuk människa i det här huset. Så det kan ha varit det du har sett. Den här kvinnan som jag ser som är från släkten, hon är det lite fart i. Hon kan bli väldigt arg, men inte på er. Utan hon var liksom lite... Hon visste vad hon ville. Och hon hade lite temperament. Que si hay una mujer acá que es pariente, que es que tiene mucha energía y se enoja pero no con ustedes. Hay una pariente, puede ser una abuela, puede ser alguien así, no sé. Kan du se någonting hur hon ser ut och så? Hon är ju svartklädd, hon har så mörka kläder på sig. Ropa oscura. Men hon lång eller kort? Nej, ungefär som din storlek. Okej. ¿De cuánto es la historia de esta gammel, casa? Gammel, gammel. Yo pronto por Spanish, ¿no? Por encargar de decirme. La historia de esta casa es la siguiente. La compraron dos personas, dos papá, mamá. Bueno, esa historia la guardamos para después porque no se va más ella, porque fue así. Hon vill berätta historien om huset. Den som väntar med det så får vi ta det sen i efterhand. Men den här personen känns väldigt kyrklig. Som att den var mycket, jag vet inte om det är... katolik eller vad det nu är för typ av religion, är väldigt kyrklig, var mycket för urbönor, gick i någon form av kyrka. La persona que está acá, la mujer, la señora, iba mucho a la iglesia. Quería mucho la iglesia. No sé si puede ser pariente, dice que es pariente de ustedes. Troende på något. La única que ha venido acá de mis parientes es mi mamá y mis hermanas. No, pero no está viva. Ah, pero nos ha seguido, digamos. Sí, seguido acá, viene a visitarlos acá, pero muerta. Hon hade inte förstått att personen hon pratade om var död. Hon trodde det var någon. Bara, det var, hon trodde att hon levade. Ja. Lägger bortgången äldre släkting. Men vi sjunger nästan samma som min storlek. Ja, som storlek och vilken har här? Men det har faktiskt blivit lite
grånat. Det finns lite vitt eller grått i men håret. Men inte så mycket? Nej, bara lite så här på sidorna. Mm. Så man vill liksom göra så. Okej. Okay. Annars är det ganska mörkt. Okej. Men det kan som sagt vara ändå. Det är inte så tjock. Hon hade också väldigt humor, även om hon var liksom väldigt troende och noga med sina religiösa vanor hon gjorde. Så hon hade också humor och hon hade klös i sig och hon vågade säga ifrån och så. Nej, men hon känns inte som en kraftig människa utan ungefär som dig, kanske lite smalare i midjan bara, men ungefär som dig. Dice que era una persona que era, le gustaba joder y esto y lo otro, pero era bien religiosa y le gustaba, a menos que era así, correcta las cosas, como diciendo, pero era divertida igual. Y, pero, yo creo que hon levde smalare, hon blev äldre också. Dice que era, quedó más flaca cuando murió, antes tú se puso más flaca, pero antes era, no era flaca, pero no era, tampoco era gordo tampoco. Porque siempre han dicho que la mamá de mi papá me sigue a mí. Yo era su favorita. Pero sabe cómo se ve o algo. Pero es como ella la ha descrito. Ajá. Hon säger att... Pero yo no sé. Mi abuela Rosa era muy de iglesia, ¿no? Sí, ella era de los del Señor de los Milagros. Ella era de las... De, sí. Dice que está acá. Contigo, porque ella te adoraba. Sí. Hon säger att hennes... Min pappa, farmor. Hennes farmor känns extremt bekant med det Serafia berättar. Att, och hon har alltid varit hennes favorit. Mm. Och hon är exakt som hon beskriver hur där beskriver får jag fråga henne. Dig. Och då frågade hon sin syster också om hon var religiös och då sa hon att hon var väldigt religiös. Ja, för det var väldigt tydligt. Ja. Och sen så är det någonting med en parfym eller doft hon har haft som man kanske kan känna, men jag tror också att det var typiskt en sån här som jag haft med typ fast med rosdoft eller någonting. Ja. Rose får vi säga rosdoft och rosparfym. Hon säger att hon heter Rosa. Ah, okej, okay, med Rosa hela tiden. Och så doften av rosor. Okej, okay, men då förstår jag för jag tolkar. För hon var rosor. Hon heter Rosa, hon heter Rosa. Rosa. Ja. Men en gång bara, Rosa. Ja. För jag fick doften. Ja, hon gillade parfym med Rosa, ja, men hennes namn var Rosa. Ja, då är jag jättenöjd. För då har hon försökte visa mig sitt namn, men jag trodde att det var Blomman. Ja, vad kul. Hon är här ofta och hälsar på. Beskyddar och hjälper er. Och, jag ska faktiskt be henne om hjälp sen. Att få över den här mannen på andra sidan. Hon får jaga på han med sin käpp tror jag. Och hon liksom gör så här. Ella se sigue. Ella va a ayudar a sacar el señor que está acá. Ella va a ayudar a ella a sacar el señor. Okej. Så hon hjälper till sen. Hon är väldigt snäll, men hon kan också vara bestämd. Så. Jo, ella era buena, pero le gustaba dirigir. Sí. Yeah. No, a mí no me podían. Hon gillade inte henne. Men det är för att hon är så enveten, säger hon. Dice, pues sos mucho, bien cabeza dura. No, eller, como dice, mami. ¿Qué? Dice, mami. Ja, mami. envis på spanska. Porfiado. Soy muy porfiada. Yo confío mucho. ¿El porfiado en qué sentido? ¿El que confía mucho en todo? No, porfiado, que o sea que es terca. Ah, terca. Terca, ya, terca. Ok, está bien tu traducción, entonces terca. No, you were more stubborn and more strong-minded than she was. So she was listened to her more, but she still, now, she sends her love to you. And she really loves you for being that strong person. Bueno, mi abuela... Falleció cuando yo tenía 5 años. Y cuando yo entraba a su cuarto, ella le dio demencia senil. Y cuando yo entraba a su cuarto, ella lo único que hacía era, ven, ven. Yo iba y ella agarraba y me quitaba lo que yo estuviese comiendo, caramelo, chupete, me quitaba y se lo metía a la boca y claro, no se lo iba a quitar de la boca. Hon brukade säga att hennes farmor hade ju Alzheimer, som brukade ligga i sitt rum då, så när hon var 5 år gammal så brukade hon be henne säga kom, kom, sa hon till henne.
och tog var det godis eller var det napp eller vad som helst, så tog hon det, farmor det i munnen och stoppade det i munnen själv. Aha. Så därför aldrig tog tillbaka det, så tyckte hon inte om henne. Solamente. Y no podía entrar yo a su cuarto, solo si ella me llamaba y era porque me quería quitar el chupete. Hon fick inte gå in i rummet ifall det inte var så att hon kallade på henne och tog henne liksom. Aha. Mm-hmm. Men now she's been watching you both from the other side as grown-ups. And she says you are the more strong-minded, you never give up. And you are more like balanced, harmonisk. Så jag tycker att de båda två, alltså, båda har så olika personligheter. Ja. Så hon har sett båda växa upp nu, så tycker hon att hon är verkligen en stark liksom, person, envis. Och hon är lite balanserad och harmonisk. Och det är fina drag båda två, men det är så hon ser dem. Så att, nu tycker hon att du är fantastisk. Ja, det är så fantastiskt. Min abuela nunca me quiso, yo sé. Hon säger att hon är lite lik henne till sättet. Dice que vos sos bastante parecida a la abuela. Como era. No, ella es igualita a la abuela. Físicamente ella. No, físicamente no, mentalmente. Ay, Dios santo. Fast inte när hon var senil. Oh, pero no. Pero cuando era más joven, que era también así fuerte y podía mandar esto lo otro. Bueno, puede ser, pero en realidad ella es la mandona de la familia. Todos la conocen, ella es la mandona. O sea, det är hon som är. Ella es la mandona. Hon är hon som har järnhanden, säger hon. Så vi fortsätter, men det kändes ju jättekul att hon var här. El baño. Hon kanske säger sånt för att reta henne fortfarande då. Okej. Den här mannen jag känner, han har faktiskt gått och ställt sig på utsidan nu. Han är inte kvar här inne, han står på utsidan med armarna i kors. Han är lite... Gillar han inte dig? Nej, nu är han lite sådär... Ja, han börjar ju sjunka in lite här, han hör ju vad jag säger. Och att jag kan se honom, det är ingen som har sett honom på väldigt, väldigt länge. Så han har faktiskt backat ut ur huset för att ge mig space på något sätt. Han står och funderar lite grann på om han ska gå in igen, så vi får väl se. Men jag kan läsa honom på distans, så att han kommer inte undan ändå. Här inne... man kanske upplever att man kan se skuggor i ögonvrån och sådär, att det är någon som sveper förbi. Och, men det kan ske i hela huset. Men jag känner inget speciellt här inne. Nu, mer än att jag tycker att det är lite samma överallt, att man känner en närvaro. Ska vi gå ner? Vill du höra något vad du gillar, Martin? Hallå? Det här huset är exakt som min sambos systershus som ligger hur långt bort som helst. Alltså? Exakt samma väg. Allt det här är exakt samma. Samma hus? Exakt, allt är identiskt. Det här är exakt samma hus, så det måste ju vara samma byggare. Coolt. Trappan ser exakt likadant, samma filt, samma trappa, samma fönster, alltihopa. Ja. Vilken déjà vu jag fick ju plötsligt. Spökar oss dem också, eller? Nej, jag tror inte. inte än. Här är han mycket mer, här nere. Jävlar vad det blir, jag tror att han... Stämmer det? Känner du att det är mer aktivitet här nere? Jo, sen sa det la verita, vad känner hon när sova där? Ja, nu ska vi kolla också. Är det någon som har känt som att jag har lite tryck på bröstet här? Ja. Känner du det, Martin? Ja. För det får man här också. Och det kan ju vara så som han kände, men också att han kan göra det på andra. Som att man får lite svårare att andas när man ligger och sover och när man ligger ner. Jag tror också att han gillar att... Har du någon man som bor här nu? Min man, jo. Det är man, ja. Det känns som att han är mer på honom. Och han försöker få honom till att lyssna. För han vill ju säga det att... Var inte här. Det här är mitt ställe. Och kan du få bort alla de här
kärringarna som springer här i huset. Och, så att han har hängt på din man ganska mycket för han vill resonera med en kar liksom. Han är lite gammaldags och kanske tror att han får bättre kontakt med en man. Så jag tror att din man kan känna av hans... om man inte känner honom själsligt så kanske han känner av hans symptom. Men det är din man som ska ha det här ljuset, va? Healingljuset? Ja. Så vi ska kolla på vad som är din mans besvär. Och vi kollar på vad det är som han får med sig från mannen. Så man kan sära på dem så inte han... Varför jag vill hitta någon till dig? För din man är nog ganska så här empat. Han känner in andra människors sjukdomar och smärta också. Han är väldigt inkännande och känslig egentligen. Så han kanske inte vet om det, men han kan... om någon annan är ledsen så känner han det också. Att han blir lätt påverkad av andra människors känslor. Yeah. Väldigt så. Yeah. Så därför kan han känna av lite för mycket, tror jag, av honom. Uh-huh. Så det ska vi kolla. Ja, just det. Har det funnits träd på tomten som är borta nu? Det känns som man har haft tallar eller något. Han är väldigt på mig om allting som har förändrats och tagit bort utan att man har frågat honom. Så har ni sågat ner något träd? Ja, säger han. Ja. För han är väldigt... Varför frågar ingen mig? Man kan inte bara komma hit. Han har varit jätteförvirrad. Han är jätteförvirrad och jättearg för när jag fick träd. Såg han i träden. Ja, för att han... Jag har inte fattat att han har flyttat. Aha. Lite träder dig. Det finns också. Det var här jag kände. Det var inte så konstigt om trädet ligger här i då. Men lite. Det är körsbär istället. Ja, precis. Körsbär. Men det har funnits en tall också då, tror jag. Ja, vi tar vår... Hur många träd? 1, 2, 3, 4 träd. Ja, det var någon tall där som var honom kär, tror jag. Ja. Det blir en bokhylla nu. Det blir en bokhylla nu. Det kommer bli bra här när jag har fått in honom i... När han har accepterat och förstått så är det inga problem. Han kommer lätt gå vidare, men det var att han har inte förstått det. Vad sitter du idag, Loka? Si, yo dormí acá una semana. Och sover en vecka. Mm. Una cama, esas de visita. En tältsäng, typ så. Tältsäng, ja. En esa semana que dormí acá. På den veckan som så här. Me movieron la cama, pero así. Det här med säng så. Sí, como dos o tres veces. Två, tre gånger. Pero a mí no me daba miedo. Men hon blir inte rädd. Yo hablo. Cada vez que me hacen cosas, yo no me fastidies. O sea, dije, no me fastidies, déjame dormir. Y me movieron. Låt mig vara, låt mig sova. Entonces, me parece que se molestó. Han störde sig av det. Y la primera se me hacía esto. Y después, comenzó a hacerme... Era todo oscuro, pero tú sientes cuando tienes alguien acá, cerquita. Alltså var svart, men hon kände att det var verkligen någon som var jättemycket. Tú sientes, porque tú ves oscuro, pero esa es una vez más oscura, ¿no? Entonces, una vez me volvió a hacer lo mismo, la cama, y yo dije, no me fastidies. Y sentí hasta el airecito, como cuando alguien se te acerca, ¿no? El aire que... Hon kände typ en vindpust då. Y se puso así, y le dije, no te tengo miedo, y déjame dormir. Jag är inte där, låt mig sova så. Moder du är, jättebra. Y tranquilo, no más me hizo nada. Jag gjorde inte mer så. Nej. Pero lo que yo percibí es como que yo estaba invadiendo su lugar. Esto era suyo. Det var hans plats där. Yo es lo que yo sentí, como que yo estaba invadiendo su lugar. Esto era suyo y que yo me tenía que ir de acá, andate a otro cuarto, acá yo duermo. O sea, tipo, como que él... Porque lo sentí hombre, no era mujer, era hombre. Som att det var en man. Y como que me decía, esto es mío, vete. Como que él quería decir, vete, esto es mío. Imponerse. För han förstår ju inte att han inte riktigt bor här. Så han undrar just vad gör alla de här kärringarna här överallt. Dice que hacen todas las mujeres acá. Si yo todavía vivo acá, dice. Ja, pobrecito. Vi somos locos encima, pobrecito. Och så är vi knappa också, säger vi. Så det är lättare för... Men nu efteråt, han börjar faktiskt förstå nu att han är död. Och han känner en viss lättnad över att
han inte var galen och att folk faktiskt inte hade kapat hans hem. Och varför ingen lyssnar på honom och bara kommer in och gör allt där utan att be om lov. Så att han hade börjat sjunka in nu på honom. Och det här pjäsa resonabel. Så han ber lite om ursäkt att han faktiskt har skrämt. Que tan muerto y pjäsa decir perdón. Porque empieza ahora a saber que él no vive más acá. Ajá, se ha dado cuenta. Se ha dado cuenta ahora. Ajá. ¿Y no se lo has contado de Gigi? No. Bueno, y entonces para Año Nuevo. Sí, ni yo. Yo tenía la cama acá. A donde enseñaría. Y mi prima que vino a visitarnos dormía en el sillón. Sobre el sofá. Entonces, a un punto. ¿Con tiempo? En la noche, ella dice que estaba durmiendo. Y que alguien la despertó y que le soplaba en el oído. Entonces al otro día, ella no sabía nada, al otro día fue donde fue y dijo, Fabiana, acá en tu casa ya hay alguien más. Porque mi prima dice que ella siempre siente y dijo, es hombre, es un hombre que está acá. Ja, hennes kusin hade sovit här då i nyår. Och så hade hon vaknat mitt i natten och hörde att det var någon som blåste henne i örat jätteofta i natten. Och då hade hon inte sagt någonting, men vi vaknade upp på morgonen och så frågade de henne, Fabiana, ifall det var så att hon hade kanske spöken eller andra i huset för att det var så påtagligt andningblåset liksom, ja. Att, i örat på henne. Ja. Men han har ju varit ganska på dem han har varit, men även då att man kan känna in hans symptom kanske också eftersom han inte var frisk. Jag kan tänka också att han kanske gick på mycket lugnande mediciner i slutet, som morfin och sådär, och att han har stannat i något förvirrat tillstånd så att han inte varit klar i huvudet. Han har fastnat i någonting, i någon tanke och känslan när han gick över och faktiskt inte släppt och förstått. Så jag iba mucho, tenía mucha medicina, entonces cuando tenía morfina tocaba todo eso, y entonces cuando murió no se dio cuenta que él pasó para otro lado, porque no estaba en su en su mente total, como tenía que estar. Es cierto. Sí. Es sant, sí. Yo. Va bra. Porque la hermana de él, que es la que nos vendió la casa, no lo cortó. Han sålde huset, berättade. Ah, okej. Att han hade morfin. Att han gick på väldigt mycket medicin i slutet, okay. Och inte var klar då. Ja, du får klara det också. Också grannar. Och grannar också. Ja, okej. Berätta till oss. Bra, då stämmer det. Då har vi rätt man på tråden. Aha, då ska vi se till att han får fri då. Martin, det är ju nästan så att vi är redo för att dra och spela in i Mexiko snart. Snart, ja. Perfekt, ja. Det är bra att ha dig som tolk. Jag fattar inte ett skit. Ska du fortsätta in här? Ja, kan vi göra. Så det. Här är ett rum. Vad många rum vi har. Jättemånga rum. Och här är ett rum. Ja, fin tavla. Här nere i källaren känns det som att han är lite överallt. Vi ska se bara så att det inte är något mer då. Så att, sen är det ju så när man är medial och kan uppleva och höra saker så får man ju också lite alla möjliga besök. För det är ju många som gärna vill ha kontakt och vill att man ska prata med dem och förmedla saker. Så ibland kan det komma gå någon kanske som inte hänger kvar. Så allt som ni upplevt kanske inte alltid är kopplat till den här mannen, men jag känner inte så mycket annat. Och jag tror den som du upplevde med masken, att det var han, den sjuka mannen, fastän du såg honom. Ibland är det inte andar man ser heller, utan ibland är det att man vaknar upp i ett tillstånd där man kan se tidigare händelser som ligger kvar i energiform. Så du kan ha sett honom med sin... vad han nu kan ha haft. Han kanske var infektionskänslig för förkylningar eller någonting och hade någon sån här vanlig mask på sig där. Så att, jag tror inte du behöver vara rädd för att det är någonting annat läskigt, utan det var han som du såg. Och han hade väldigt stark energi och den har satt sig i väggar och på platser. Så vi ska försöka göra en hel husrensning här också. Så ni ska få lite... saker av mig som ni kan hjälpa till att göra husreningen allihopa. Som ni vill så gör vi husreningen tillsammans. En liten snabbis nu. Och så ni får rökelse, palo santo och lite sånt. Så. Okay. Så renar vi huset och blir lite
böner och välsignar. Du får göra alla sådana saker också. Nej, du får göra reningen. Nej, du får göra. Jag tycker du verkar ju vara bra. Fan, du kände ju bullar och grejer förra gången. Ja, jag vet, men jag tror det är dags att du får göra den här reningen. Nej, jag äter bullar. Du luktar bullar bara. Ja, vi kommer in till sovrummet här. Precis. Ja. Han håller på att packa väska, han ser bra. Han drar ju bara med tokiga grejerna som händer här nu. Ni är bara massa idioter här, så det är klart man flyr när man kan. Det får du klippa bort sen, Martin. Nej. Ja, ska inte hänga ut alla stackars ungdomar här. Har du hört något bankande? Jag kan höra något bankande eller... Jag hörs inte, därför jag sover inte här. Du sover inte här. Men Sarilla, får du sova här? Eller slår. André, kan du lyssna? Det känns som att man kan sentera. Man vet inte om man låter som rör som bankar eller om det är han som bankar. Har du hört något bankande ljud? Som att det knakar eller knackar eller någonting? Bank. Några gånger, men jag trodde det var maskinen som... Ja, men precis. För, som det är ett rör eller någonting som låter. För jag hör något bankande ljud, men det har stått nämligen då här och han har varit väldigt bekymrad över någonting som har stått där. Har ni bytt någon vatten... Vad har ni här? Finns det någon sån här vattenpump eller? Ni har gjort det, ja. För han, den gamla var väldigt speciell, va? Så att han hade dödskoll på den så att den, ja, man skötte den som man skulle. Nu har du den precis uppe i facet här, Martin. Jag har svårt att koncentrera mig. Ja, det är grejerna. Nej, men det, så att han var, innan han blev sjuk så var han ju väldigt fixig liksom. Han hade koll på sin vattenpump och gräsklippan och träden och trädgården. Han var nog ganska noggrann med saker och ting. Och hade han kunnat så hade han skrivit ett sånt här långt instruktionsblad till hur man skulle sköta allting när man tog över huset. Så att på något sätt så, har ni hört om ljuden så är det ändå han som har varit nere och pillat med eran apparat där då för att se så att den... funkar som den ska, av någon anledning, jag vet inte varför. Men jag har bytt i alla fall då. Han ber om ursäkt faktiskt många gånger nu, så att nu när han förstår att han är död. Han har inte förstått att han har varit död innan. Så han ber om ursäkt för att han har hållit på här och fört oväsen och skrämt er eller stört er. Det var inte hans avsikt, men han har ju varit väldigt frustrerad då över att ingen har lyssnat på honom. Så att, det är därför han har hållit på. Ja, det är något sånt här inne som är väldigt bra. Här var han också. Undrar om inte han gillar att fiska också. Ja, den gör vi inte. Nej, och det är svårt att ta reda på, men det känns som att jag kan se saker här inne som har funnits. Och det har funnits lite fiskeutrustning, tror jag, lite annat också, men det stod mest här. Han ska ta och gå härifrån sen. Vi ska bara se till att det kommer. Och sen är garage. Vill du gå där? Var kommer vi ut där? Kommer vi utomhus? Ja. Med tortyrkammaren nu. Ja, nu kommer vi in här. Ja. Ja, fauna. Aha, det är garage eller? Jo. Ja. Garage. Men du, fanns det saker kvar när du flyttade hit i garaget? Titta. Fanns det saker kvar, säger han. Den här, alla garderob här, ja. De lämna. Ja. Och sen massor dörrar och trädgrejer jag slängt. Du har slängt, ja. Men... bara jag finns kvar i en garderob. Ja. Ja. Men och, det var inget annat... I garage, ingenting. Ah, denna hyllor. Okej. Okay. Alla hyllor. Det är garage och i pannrummet. Ja. De lämnar också. Ja, och det är okej. Okay. Det kändes som att det fanns någonting mer... Har ni fått slänga mycket plankor och grejer då? Eller ligger det kvar någonstans för brädar och virke? Nej. Ingenting. Alla tar sina sista. Jag ska kolla med vad han menar med det. Det kan ju vara så att han gillade att snickra och att han tror att det ska finnas kvar. Jag ska kolla på det med brädarna. Det känns som att, att han liksom kände att han lämnade kvar saker som han borde ha tagit med sig för att han ville inte lämna ifrån sig det stökigt. Och det är som att det var lite plankor eller brädor eller virke eller någonting som han försöker visa mig. Men som sagt, han var ju förvirrad så det kan ju hända att någon annan tumde det.
efter han gick bort då. Det känns som att han har stått där inne och fixat och snickrat och donat och grejat och haft sig lite. Och, det är väl mycket för honom. Jag sjunker in för honom nu att han är faktiskt borta. Mm. Och han var ju nog egentligen innan han gick på medicinerna ganska så petig med sina grejer. Så att det är nog mer att han började fundera på vad tog det vägen. Ja. Och det var... Ja, men det stör han lite grann kanske, just att han inte... Han fick inte, liksom. Nej, precis. Han fick inte reda ut och sortera ut och vad hände med det och vad hände med detta. Och antagligen så var han lite snickrig av sig och är lite bekymrad över sin brädhög helt enkelt. Och det är som det är med den saken. Martin, jag tror att vi får röja undan här sen. Vi får röja undan här. Du skulle göra en husrening så du börjar här uppe. Ja. Precis. Sätt oss och ta ett glas kola till när vi lär husreningen, så kör vi på det. Det är ju så, Martin, att nu är det min dags. Nu är det dags för mig och filma, tycker jag. Och jag tycker att du ska göra husläsningar en gång. För nu är jag trött av alla översättningar. Jag har ju 3 språk i mitt huvud just nu. Perfekt. Nu börjar du någon liten den här gången. Kolla, jag får gå så här nu. Vad gör vi nu, Sofia? Nu ska alla som har en handledig få... En rökelsesticka för att vad ska vi göra med den? Vi ska gå och göra en liten husrening och jag tänker så här att det är aldrig fel att vara några stycken för det blir lite mer omfyre och lite mer rök såklart blir det också. Och så går jag och för in honom i ljuset under tiden. Jag kanske inte pratar så speciellt mycket nu. Jag ska göra så här. Jag ska faktiskt be min mamma vara tyst lite grann, tror jag. Jag tog med min mamma idag, Martin. Jag tror det var en jävligt dålig idé. Det alltså. Jag tror det var lite roligt att du berättade det. Att du kunde ta med din mamma för att du var så rädd för att åka hit. Hon var tvungen att hålla dig i handen hela vägen. Ja, verkligen. Och så ska du inte ens vara med på husrensning för att du filmar. Du är också lite rädd. Ja, det är det. Men jag ska faktiskt filma min mamma här lite grann och... Ja, du kan ju sänka ner din latinska accent och temperament där. Okej, okay, jag ska göra det. Jag ska försöka det. Så tänder jag en och där får ni mig. Shit, vad det luktar där inne alltså. Ja, nu blir det lite kraft i det. Du får hålla en sån här. Så får vi... Du går runt hela huset med det här då. Så grejen är så här nu. Och låta den brinna lite till, tror jag, innan vi släcker. Ska du filma mig när jag säger det här, eller? Ja, hon frågade om hon trodde att brandlarmet skulle gå. Okej, men vi går snabbt. Okej. Den brinner ju. Okej, så. De här 3 som fick rökelsepinnar, vitsarbiga rökelsepinnar, de rensar. För att rök är renande och rensande. Medans damen här har en Paolo Santo sticka. Och den fyller på istället med harmonisk balanserande energi. Så de renar och hon fyller på med något nytt. Om man bara har Paolo Santo då? Ja. Hemma till exempel. Då fyller man bara på eller man renar inte. Den funkar inte. Jättebra som rening också i och med att rök alltid är... Det är inte så att du fyller på, man har ett onödigt. Den är lite så här universal, den kan rena och fylla på. Men i det här syftet så känner jag nog att den är viktig som ingrediens i att få in harmonin i hemmet. För det räcker bara att kunna ha, alltså bara man vill göra hemma. Absolut, visst gör det. Det är vit salvia, är ju klassiker. Men det är så viktigt att man tänker på att man tar bort och också fyller på sen med energi. För annars har du bara plockat bort någonting utan att... Fylla på så blir det bara ett status quo eller vad det heter. Ett limbo där som fylls på med första bästa känsla som någon kommer in i rummet och har. Så kommer du hem och irriterar då så är det du har fyllt på med. Så det är viktigt att fylla på det man har renat. Och själv så kommer jag gå och ganska tyst i mitt huvud nu kommunicera med den här mannen och föra över honom. Var lite diva. Kör lite diva. Jag ska vara lite diva. Nej, men jag går och snickesnacka med han, så att han känner sig nöjd, förstådd och får säga några sista saker kanske som han vill hälsa. Och sen kallar jag in någon som kommer och möter upp honom och tar med honom in på andra sidan. Ska vi gå runt eller ska vi sitta kvar i soffan? Nej, nu får jag hänga på. Så vi tar en liten sväng om här. Vi behöver inte gå in i varenda rum. Och då är det nog bra.
Ehoj, ehoj. Känns lite... Lena får du fylla på. Okay. Och då tänker ni också att med Lena, du får säga på... Den är även särk limpias. Att man har en intention. Mm-hmm. Yeah. Mm. Och du tänker att du fyller på med glädje, harmoni och så. Ja, okej. Un ratito, ¿puedo preguntar una cosa? ¿Tengo que mover esto en forma así? ¿Como que quito telarañas? ¿Cómo me hago así? ¿Como si limpiara telarañas? Ok. Hon ska städa som hon tar bort spindeln eller så. Jaha, nu blir det Lucia-tåg. Jag går först. Sankta Lucia. Vad jag gör här inne nu då medan de renar är att jag själv känner in den sorgen jag kände här förut och plockar bort den. Som healer kan man säga då, så läker jag energin i rummet. Så att man också tar bort gamla minnen och energispår som sitter kvar. Hallå, den kan du väl ta och zooma ut ifrån dig. Nu är hon fokuserad också. Det är lite svårt när man har det. Du är duktig, Oskar. Ja. Jag kan bli renare. Du kan bli det, ja. Jag är jävligt duktig på det här. Det ser ut som du går ut på nio med tomteblås. Ja. Just i det här rummet så är hon den här Rosa väldigt mycket med, av någon anledning. Renar vi henne nu? Nej då, hon är får vara kvar. Hon är kvar. Ja. Och jag ber henne faktiskt hjälpa till henne också då. Också, tänk att ni tar bort sjukdomen ur huset också. Försök att tänka att, think of the disease that the dead man had, that you're cleansing out the disease, mm-hmm. and also that you are cleansing out your husband's disease mm-hmm. as well. So. TV-rum även innan. Det känns som att han har suttit här och tittat på TV också. Vi tar en liten snabb sväng ner i källaren också. Du kände ju lite tryck här nere, Martin, förut. Ja, här nere då. Där åt höger. Ja, där är det tungt så jag tror att vi ska fokusera mycket där inne, ja. Ja. För att det är källan som har varit värst, ja. Absolut. Så, we're getting some extra power from here because it's a lot of heavy energy downstairs. Here, you have to put more power. You have to believe that you are cleansing, okay? Okay. Det var här då som tungt. Det var det? Ja. Ja, just det. Just det här. Man kan nästan känna att om man får renat det här rummet ordentligt så känns nästan hela huset renat sen. Det är också korridoren in här, för det här är tyngst. Man känner nästan också när man andas att det är liksom tyngre luft här inne. Så det här är säkert ett utrymme som han har varit mycket i antagligen, eftersom hobbyrummet. Hjälper det liksom att vädra ut också? Ja, absolut. Det är alltid bra att vädra ut när man har möjlighet. För att då fyller man på flödet av energi såklart. Man och solljus. In, ja, solljus och pranan som finns ute i universum och naturen. Det är livskraft som vi andas in. Och, den går även som ett fint flöde i en bostad. Just det. Och här
Jag kan ju bara gå in och gå ut lite överallt där och tänka rensning så ska jag se. Nu var man sjuka. Jag får ju efter dig så. Oj, vad? Det var någon där inne. Det såg lite mer mystiskt ut. Jag stod här i mörkret. Jag tänkte att jag skulle få se. Såg inte ens dig. Nej, han där är det. Jag såg inte han. Jag filmade ju till mig in här förut innan jag filmade dig. Jag såg ingenting till sig. Jag undrar om man ser någonting där inne. Nej, jag stod här och tänkte att alltså, jag pratade med honom och så... Vad säger han då? Vill han gå över nu då? Men han har varit så här. Men är jag inte fortfarande bara sjuk då? Jag är inte fortfarande bara snurrig. Är inte det här bara en sån här... som att han går in och går ur... inte som att man är på den, men alltså... Ja, väck på medicinerna. Och man blir klar en stund och sen blir man... lite flummig igen. Men, så jag får ju verkligen säga till honom att nej, men... alltså, du är redan borta. Och han accepterar det, men han är fortfarande lite så här, men är du säker på att jag inte bara är... Sjuk. Martin, Fabiana berättade ju förut till oss ju ja. Att hennes man verkar ju känna mycket. Exakt. Lite samma symptom som han någon man innan han hade. Det är lite läskigt tycker jag. Att det kan gå arv, ja. Ja. Eller att det kan följa med huset att man får samma symptom som han som dog här innan hade. Och nu kan man fått samma symptom. Och det är ju lite så här sjukt då, för det var ju egentligen det som var anledningen till att hon gärna kontaktade oss från första början. Att hon var lite orolig om att det kunde vara så, för att hon hade hört att mannen som hade bott där inne innan var så pass sjuk. Och att hon började känna igen symptomen som hon hade hört talas om av grannar och så vidare, att det började gå på hennes man. Ja. Alltså samma symptom hos hennes man nu som är sjuk idag. Ja. Så då tänker vi att nu när vi renar och kanske får bort den här mannen, så kanske... hennes man börjar må lite bättre efter det här förhoppningsvis. Och det tycker jag att vi ska ha en uppföljning på lite grann, typ så här, i alla fall kunna kanske göra en återkoppling om ett halvår kanske med ja. Familjen och se om mannen har, i familjen har blivit bättre också. Det är klart han har blivit. Jag renar ju. Du renar, ja. Då ska jag kräva pengar och så hjälpa. Men jag känner mig ganska nöjd så. Och jag känner också att jag försäkrar mig om att det är tomt på övrigt energimässigt i det här huset och att han verkligen har gått över. Det gör jag faktiskt när jag kommer hem sen också i min ensamhet. När jag kan sitta i stillhet och fokusera. Så jag brukar avsluta mina husreningar med att jag också gör det på distans hemifrån. Där man liksom i lugn och ro kan fokusera. Så att, men du har fått över honom då? Ja, han har gått över. Du sa ju prata med även att du skulle se om du kunde hjälpa även lite mer med hennes man. Nu sa du ju förut innan vi började spela in när du har lite mer energi. Japp. Så du kommer ju ha kontakt med familjen i efterhand. Det kommer jag ha, så ska vi se om inte vi kan fixa lite bra healing också. Bland annat Reiki healing som jag anser är otroligt effektivt. Så vi ska försöka med Reiki för att fylla på hans egna energiflöde. För då läker man sina sjukdomar bättre. Om man är i balans själv. Så Reiki healing ska vi fixa. Men vi funderade på att göra en limpia, en egg cleansing på en av tjejerna här. Ja, det tycker jag vi ska göra. Men innan vi fortsätter upp och gör det. Men ni känner i alla fall att Serafia har väl gjort ett fantastiskt jobb idag. Ja, jättefantastiskt jobb. Hon säger massor grejer och jag vet det. Och för mig är det överraskning att du säger att den tjejer är med mig. Jag är jätteglad. Därför är det min farfar. Vad härligt. Ja. Rosa. Ja, precis. Och jag och Oskar har också gjort ett fantastiskt jobb. I alla fall på översätta och rensa. Ja, absolut. Nu blir det spännande med ägget nu, Martin. Vad sa du? Det blir spännande med ägget. Ja, det blir häftigt att se. Jag har aldrig sett något sånt. Nej. Nu blir det old school, hardcore... Vart kommer den ritualen ifrån? Den är sydamerikansk. Sydamerikansk? Ja. Den hör till kulturen och jag kan lite av varje inom mixerier och healing. Så jag är en blandning av shaman, häxa, healer. Man vill inte stoppa sig i någon fyrkantig låda utan jag är nyfiken och jag älskar att lära mig
från olika kulturer. Universal lärde vi oss, ja, att man kan säga. Man är en universal, va? Men idag kör vi old school limpia. Och det är coolt.